Då ska vi se. Ska jag räkna det här på räknedosan? Så tar jag 2 gånger 4 och så står det gånger 10 upphöjt till 3. Så jag trycker på den knappen och så sen 3an. Och då får jag det till 8000. Tar nästan 2 gånger 10 upphöjt till 2 gånger 4 gånger 10 upphöjt till 3. Och det här blir 800 000. Sådär. Och så tar jag sista. 2 gånger 10 upphöjt till 6 plus 5 gånger 10 upphöjt till 6. Och då får jag det här till 7 miljoner.